Sådär, jag ska ange hur många procent av materialets värden som finns i det här intervallet. Så det jag gör då är att jag använder norm CD och den nedre gränsen, där skriver jag 4,5. Övre gränsen skriver jag 6,5. Standardavvikelsen, den är ju 1 och medelvärdet, den är 5. Och så sen använder jag norm CD och i den tidigare uppgiften så visar hur man kommer dit, men jag kan visa det igen. Man trycker Options, man trycker på FM-stat, man trycker på Distributions F3 och så väljer man Normal. Och så väljer man Normal CD här. Och då skriver jag 4.5 för 4,5, sen är det det här kommatecknet. 6.5 då för 6,5, komma 1,5, sådär. Och då får jag det till 62,5%, så svar. 62,5%.